regeringen initierar ett arbete eller att riksdagen gör en beställning via ett beslut. Det är bakgrunden till att man ofta tillsätter en utredning. I Sverige har vi en praxis att jobba mycket med utredningar för att få ett bra beslutsunderlag. Och ibland så tar det lite tid. Ibland tycker jag att det kan ta för lång tid. Men grunden och baktanken med det är att det ska bli ett gediget beslutsunderlag. När utredningen presenteras så går den oftast ut, om regeringen tycker så, på en remissrunda. Då får många organisationer, enskilda, andra myndigheter tycka till. Det här tycker vi var bra, det här tycker vi inte var bra, så här skulle vi vilja att det var istället. Och efter remissrundan så, om regeringen så tycker, så blir det en förslag till en proposition. Men i första vändan så är det en lagrådsremiss. Och lagrådet, det är ett grupp mycket kompetenta jurister som ger råd till regeringen. Lagrådsremissen får då ett svar ifrån lagrådet och då bedömer regeringen, är det här någonting man ska ändra sitt förslag kring eller ska man låta det vara som det är? Och det är alltid regeringen som har sista ordet i den proposition som läggs till riksdagen. Och sen behandlas det i olika utskott i riksdagen. När det gäller organdonation är det mest socialutskottet. Och sen går det upp till ett beslut i själva plenum, i själva kammaren i riksdagen. Så det är en jättelång process, men det finns en baktanke med processen. Och det är att när beslutet väl är taget, då ska det vara väl grundat och det ska vara genomtänkt både i sak och i formalia. Äntligen kommer lagrådsremissen, säger jag. För jag tycker att det har gått alldeles för lång tid. Men det är precis som jag sa tidigare. Det är många steg för att underlaget ska bli så bra som det på något vis går. Och en förklaring i det här fallet, tror jag, det är att det också är väldigt svåra frågor. Det är svåra frågor hur man ska koppla ihop både juridik, vården, etiken och att det här sammantaget ska leda till ett bra resultat. Och bra resultat är ju naturligtvis att vi ska få flera organdonatorer så att vi täcker det behov som fortfarande är alldeles dåligt tillgodosett i Sverige. Det har tagit alldeles för lång tid, men nu hoppas jag att vi inom kort är framme vid målet. Och det ska kännas skönt, framförallt i en sån här livsviktig, betoning, livsviktig fråga.